Månaderna passerar lugnt och lyckligt. Anden bygger ett storslaget palats åt Aladdin och prinsessan. Detta palats är mycket mer storslaget än sultanens eget. Och folk kommer långväga ifrån för att hitta på och förundras. Sultanen är mycket nöjd med Aladdin. Och då han inte har någon egen stol hoppas folket på att han en dag ska utse Aladdin till sin efterträdare. Vad gäller trollkarlen så vet ingen vad som hänt honom. Han försvann helt samma dag som Aladdin gifte sig med prinsessan. Och lampan? Aladdin har fortfarande lampan. Fast han använder den inte längre eftersom han redan har allt han vill ha. Prinsessan kan inte förstå varför Aladdin behåller en sån gammal lampa i sitt vackra pass. Men han berättade aldrig sin hemlighet. Men så en dag. Ser man.